och Jessica Larsson. 2, 1. Det är bra. Emil, han har ju såna här nya deckarbord. På väg upp till varvning. Där femman. Oj, oj, oj. Ja, det där var jag när jag rullade. Typiskt. Tidtagaren är inte klar här. Nu, tidtagaren är klar. Ja, växer in ögon. Och där Lundqvist på väg in mot mål. Ska vi se hur han står sig. Det är bra driven där. Vi drar igång rallykamp 2023. En fin 940, helt stillstudie. 10 grader kallt, alldeles perfekt. Ja, har vi drar igång rallykamp 2023. En fin 940, helt stillstudie. 10 grader kallt. Alldeles perfekt. Kom igen, Lasse! Kom igen, Lasse! Jävla orange tangarmar. Jajamän, då har vi... Korsbron 225, där har vi topp 2 just nu. De
Då var Oskar Sundell i väg. Håll dig på vägen. Där har du mål. Starka karlar och kvinnor. Även om man tar så jävla tungt i bilen. Gör det. Det var väl inga bekymmer hörni. Starka karlar och kvinnor. Även om man tar så jävla tungt i bilen. Man inte väger någonting. Heja på att vajlas lite här nu. Han inte väger någonting. Heja på att vajlas lite här nu. Prövar vi igen. Mm.
Ja, prövar vi igen. Yeah.
Pompe så att han gick in och så. Precis vad fan var enda jävla grej var. Tänka på honom nu så vill du inte åka.
Anders. Du lär se nu. Nu kommer Anders. Du lär se nu. Stod jag fel? Lugnt där. Stod jag fel? Lugnt där. Yeah.
ser inte vad det gäller vad det hänger på idag. 100%. Ja, brovärarna på väg in till mål. Vad ska du vara på? Allt är perfekt från start. Bra, ska Sundell på väg in mot mål? Det här kan bli tufft, tror jag. Det är från sista. Sekunder. Ja, vi är med på väg in här. Ja, vi har en 940 som ska ta täten bland de här framhjulsdrivna på den här banan. Jag är skeptisk. Jag tror att de framhjulsdrivna är snabbare här. I alla fall tror jag. Sagt, det här är bara på skoj. Ingen jaga, ingen hets, ingenting, utan man åker för det är kul. Sagt, det här är bara på skoj. Ingen jaga, ingen hets, ingenting, utan man åker för det är kul. Daniel Edman är iväg. Mm.
Ja, roligt att det är så mycket bilar år. Förra året var det bara typ 10 stycken på grund av coronan. Ja. Nu blir det lite, fan fick man ju stå och vänta ibland liksom. Ja. Ja, roligt att det är så mycket bilar år. Förra året var det bara typ 10 stycken på grund av coronan. Nu blir det lite, fan fick man ju stå och vänta ibland liksom. Reine Stander har tid 2.32.83 och där var Emil på väg i mål. Ja, precis, helt upp. Snabbast hittills där, och så har vi då Hägg tvåa och just nu Emil Karlsson på tredje. Berg i Subaru VRC. Då har vi en. Jajamän, här står de. Nej, inga problem! Jajamän, här står de! Jaha, hur gick det här då? Det är sån amatör bakom ratten, vet du. Nej, inga problem! Då har vi Edman på väg in mot mål. Kan ni backa lite då? Ni får gå förbi för att man ser målet. Där är mål. Då har vi Andreas Broberg på väg in för varmning här. Nej, men då så. Jaha, var det en kartis miss förstår jag? Det var det helt klart. Ja, förstod det jag. Chauffören är såklart inget fel på. Nej. Ja, det var väl klart väntat, men han... Ja, det är gammal, gammal. Ja, klart väntat, men han bakom ratten. Kartis miss förstår jag. Det var det helt klart. Ja, förstod det jag. Chauffören är såklart inget fel på. Nej. Ja, det var väl klart väntat, men han... Ja, det är gammal, gammal. Ja, klart väntat, men han bakom ratten. Ah.
Han går rätt så bra. Mm-hmm.
Jävla kul där och alltihopa, tycker det är jävla roligt där. Yeah.
Nej. Oof.